Team Sport är en sportbutik, eller vi är hela Ålands sportaffär. Och vi har ett väldigt, väldigt brett urval av sporter och produkter. Allt från löparskor till gångstavar och cyklar givetvis. Så vi har ett väldigt brett sortiment och det är väldigt kul att kunna upprätthålla en hel marknad för Åland. Vi på Team Sport i Åland samarbetar med Åland Post och de hjälper oss med lagerhållning av varor. Vi börjar samarbeta här i februari-mars någonting under våren i samband med årets cykelleverans. Och då fick vi väldigt mycket cyklar som vi hade tänkt och ville utveckla cykelavdelningen. Och då blev vårt befintliga lager för litet. Och då kände vi att vi måste göra någonting för att ändå kunna hålla ett stort lager på cyklar. Och då såg vi en annons från Åland Post gällande lagerhållning och då tog vi kontakt. Och det har då hjälpt oss att kunna ha ett bredare sortiment. Kundportalen fungerar som så att när vi för dit varor så kan vi lägga in upp en viss kod så att vi ser vilka varor vi har där. Att vi alltid har koll på vilka lager vi har. Och sen när vi vill få hit en cykel, om vi säljer en cykel från butiken, så är det baserat på koden. Och då vet vi precis vilken cykel vi vill att ska komma hit. Och via kundportalen kan vi själva göra en order till posten och så får vi leverans dagen efter. Så vi får hit cykeln på en dag om vi vill ha det. Med den kontakten vi har haft så har det varit väldigt enkelt att samarbeta. Dels med tanke på att de gav oss väldigt mycket hjälp. Och de var väldigt villiga att reda ut frågetecken och allt som vi undrade i början. Så jättebra service.